Ja, då är vi här med ytterligare ett magasin på rekatochklart.com på vår YouTube-kanal som bara växer och växer. Vi har, där kan man hitta både YouTube-klipp omgående VM-dubblar, om stryktipsmagasin, Europatipsmagasin, VM-tips och numera också travmagasin. Men den här gången ska jag och Melker rodda hem en stryktipsshow som ja, heter Duga. Vi är vana vid VM-matcher nu. Vi får en match i toppen, Nederländerna i USA. Därefter får vi jobba League 1, League 2, La Liga 2, Serie B och sen även lite skotska championship. Rakt ner i gruvan känns det som, Melke. Vad säger vi om detta? Är det genomförbart att ha en sån här kupong eller hur tänker du? Ja, men det är väl en riktigt dålig sommarkupong skulle jag vilja säga. Och det är väl så här stryktipset kommer se ut nu är i ända till Boxing Day faktiskt. Så att det, ja, man kan tycka det är tråkigt, men det är fortfarande 13 rätt som gäller och pengar som ska delas ut, så att nu gäller det bara att man inte kanske sätter sig och läser på Premier League och Championship, utan nu får man väl söka hitta sina spikar i andra ligor i lite lägre divisioner. Och det är väl, ibland kan det också ha sin charm att det kan hända lite mer och det är mer oprofessionellt och inte lika mycket pengar i de här klubbarna, så att ja, det kan bli 4-5 eller kan det bli 0-0 i alla matcher, så att ja, men det har lite sin charm i sig med, tycker jag. Ja, VMs baksida skulle man kunna kalla detta. Det är ju kontentan av att det är VM-uppehåll i de stora ligorna och ja, att vi bara får en VM-match är också lite tråkigt måste jag säga. Men vi får nöja oss med det och försöka jobba in. Vår YouTube-kanal bara växer och växer som jag säger. Det finns massa olika magasin ute där. Vill man ha notiser och få upp när våra magasin kommer ut så är det bara att klicka på prenumerera-knappen här nere. Och så får man en liten notis varje gång det läggs upp ett nytt klipp. Så att ja, gör det om ni är intresserade av våra magasin här. Annars så gnuggar vi vidare här. Vi ska hitta varsin spik på den här stryktipskupongen och varsin halvgardering och bygga en slags grundrad som sedan vi använder till våra, ja, som en grund för man kan använda själv eller om man vill vara med på några av våra andelar på rekatochklart.com. Men ja, vi kör väl på helt enkelt och låter Melke hitta första spiken som jag vet du har tagit hand om, så varsågod. Ja, jag spikar match nummer 8, ettan, Real Zaragoza. Det är väl egentligen det gamla storlaget som förut var uppe i La Liga, men nu har man varit i den spanska andra divisionen ett väldigt länge och det ser inte ut att man går upp i år heller. Man har inte alls börjat säsongen som man ville och trott men att man skulle göra, men och i förra matchen så tappade man in 2-2 mot ett topplag så att på stopptid, så att man är väl lite på gång framåt här nu och man möter ett Ibiza som har tagit 2 poäng på de senaste 9 matcherna, som har ju usel form och även så har man en trio av startspelare avstängda i David Goldar, Papa Diop och Ivan Morate, så att en tunn trupp blir det inte bättre för i denna matchen för Ibiza. Så att, jag håller mig kortfattad och jag tror det är den omgångens bästa spik i matchen mot ettan. Och sen lägger dina tecken på lite andra matcher där var det mycket jämnare istället. Ja, om man säger så att de har fått en svår stryktipsrad så måste man verkligen säga att de har lyckats krydda detta med mycket svåra matcher. Om man bara kollar på oddsen så är det otroligt jämna många av dem och ja, det är väl rätt att gå på Real Zaragoza här. Jag har inte heller något att tillägga om det, utan du har fått läsa på den matchen och vi litar på dig helt enkelt. Innan jag tar min spik så ska jag lägga upp en liten cliffhanger. Vi har en tävling här som vi kommer ta i slutet av programmet. Så häng på där och haka på våran tävling sen som vi bjuder på. Men det blev en liten cliffhanger mitt här i. Jag hoppar vidare på min spik. Det är i match 9. Mirandes mot Albacete. Där vi kommer spika tvåan Albacete. Vi ska säga det om den här La Liga 2. Tittar man på tabellen så är det är en väldigt, väldigt målsnål liga. Det är inget lag som är i närheten att göra i snitt 1,5 mål per match ens, utan det snittet ligger under 1,5 mål per match på alla lagen, samtliga lag. Och det är väldigt tajta matcher, så det är 1-0, 1-0, 1-1.
som är de gångbara resultaten, såklart 0-0 också här. Men jag faller ändå på Albacete här. Jag tror det kommer bli bra värde på den här spiken. Det står i 2,63 just nu. Visserligen bortaplan, men Mirandes är... Alltså, båda lagen gör väldigt lite mål. Men Mirandes släpper till mycket. Jag har kollat på lite underliggande siffror också. Deras försvarsspel och XG bakåt är högre än framförallt Albacetes här. Och när de ändå har lite bättre form dessutom, kommer med ett par bra spelare framåt, kan man säga, som ett liga som knappt gör mål. Men ja, visst, lite hetare spelare har de på pappret också och ska vara det bättre laget både inför säsongen och har varit det hittills. Så att jag tycker att tungan på vågen ligger här på Albacete, och jag väljer helt enkelt att ta ställning. För den som har råd eller kanske inte vill gå lika hårt, då tar man ju med och låser matchen på kryss 2 här. Men jag kommer gå rakt ut på Albacete. 2,63 på oddset. Ja, vi får se vad sträckan landar på, men jag tycker det här är en bra värdespik i en väldigt, väldigt svår och öppen omgång. Har du något ens att tillägga där, Merkel? Bara litar på mig blint i den här matchen, eller vad säger du? Nej, men jag litar på dig blint i den här matchen. Jag har inte hunnit läsa på om alla lagen än, men det är skönt att man har någon som man bara kan luta sig mot som dig, Oliver. Det är alltid vettigt, så slipper man riktigt läsa på om den här matchen och lita på dig. Ja, men härligt att höra. Vi gör så att vi går vidare i vårt segment här. Vi har tagit ut varsin spik. Nu ska vi ge oss på halvgarderingarna. Ta oss vidare, Melke. Var hittar vi den? Ja, i match nummer 5 pratade de om det här laget faktiskt förra veckan. Då trodde jag inte på dem när de mötte Sheffield Wednesday i cupen. Men de stod upp riktigt bra mot Sheffield Wednesday som ligger ändå en serie över och verkligen försöker gå upp till Championship igen. Mansfield ledde länge och vi hade ju med dem på tipset ändå. Jag bytte ju lite inställning där efter programmet sen på lördagen. Tyckte att Mansfield såg mer intressant ut än vad jag kanske trodde på förhand. Och det var de verkligen. Man ledde med 1-0 in till 80:e minuten eller 79:e tror jag på Hillsborough. Till slut så tappade de in 2 mål, men nu har man lite vad ska man säga, doft av League One, och det är ju det man försöker satsa på nu, gå uppåt, och man ligger på en 8:e plats, bara egentligen 10 poäng från andra platsen med endast 19 matcher spelade, så att det är inte så långt upp, och det är en lång serie med 24 lag som ska hinna spelas. Så att, jag gillar verkligen ettan på Mansfield. Colchester är ett lag som inte har tagit en poäng på bottaplanen. Eller tagit ett kryss som har tagit. Så att de skulle ta en vinst i denna matchen ser väldigt osannolikt om man tittar på deras botta-record. Så att jag tycker att denna ett kryss-låset är nog det bästa man kan hitta här. Även med din halva som jag verkligen gillar också. Så att du får show me the way. Ja, vi hoppar vidare. Vi ett kryss i match 5, så hoppar vi ner till match 10. Sporting Gijón mot Las Palmas. Två lag som man ändå känner till som har varit uppe och nosat på högre divisioner och varit uppe och haft lite rutin. Och två klubbar som har rutin från högre sammanhang helt enkelt. Men här väger Las Palmas betydligt tyngre än Sporting Gijón. Och man får kolla på liksom, Las Palmas har ändå förlorat 2 matcher och är väldigt tajta bakåt, som alla i ligan har återupprepat med. Men det är verkligen något med det här med att man är tajta bakåt, och sen då Las Palmas ligger 2, gjort 21 mål. Sporting Gijón har ju ändå kryssat en hel del matcher, men det har också varit faktiskt några 2-2 matcher, 1-1. Det har ändå blivit lite mål i de här matcherna om man ser generellt hur den här ligan har spelats innan, och det har varit väldigt målsmålt, 1-0 och 0-0. Så är det lite rörigare deras försvarsspel, och här nu då Las Palmas som har läge på att vara uppe i toppen och satsa verkligen på att ta steget upp i ligasystemet. Så ja, den järve, den plockar 2:an, och sen jag kommer ta med krysset också, låsa matchen på kryss. Jag tycker det är väldigt intressant lås på den här kupongen. Det är, du plockar bort favoriten helt enkelt på oddset. Den är 2,54, Sporting Gijón, Las Palmas 2,60. Jag tycker också, jag tycker det är helt rätt att våga ta ställning just i sådana här matcher, för att man måste ha sträcken till andra matcher. Jag gillar att plocka bort den här ettan faktiskt, för jag tror inte Las Palmas förlorar den här matchen. Så att ett
jättebra lås i min bok. När man, ett järvt men ett bra lås som jag tror hårt på. Kanske det draget jag tror mest på den här omgången faktiskt. Att match 10, kryss 2 känns ja, riktigt bra i min värld. Melker, nu har vi gått igenom två spikar och två halvgarderingar. Har du någonting ytterligare du vill lyfta fram? Jag kan gräva fram någonting här efter, men jag vill fråga dig först om du har något du vill lyfta fram ytterligare på den här kupongen. Ja, men det är väl match 13. Tror jag man kan låsa den matchen på kryss 2. Det är väl det låset jag har. Jag tycker Patrick... ursäkta uttalet, men Files skulle jag vilja säga att man uttalar det, men det kan verkligen vara fel. Mot Cover Rangers, jag tycker Patrick Files, det är det bättre laget, och det ser man även på oddset, så att ett kryss 2 där tycker jag verkligen man kan bara låsa den matchen på med, och då har man tre halvgraderingar helt plötsligt, och då kan man verkligen börja jobba med sina andra tecken man har här och lägga ut. Ja, och jag ska jobba in ytterligare ett drag här i match 11, men jag tog inte den, utan det känns som en helgardering, men för den, återigen, för den som vill spara streck. Jag tror att Villarreal C, deras B-lag här då, inte är ett gjuten favorit som bara går och vinner, utan jag är inne på att Leganés kommer ställa upp och ge dem en tuff match. Leganés heter de ju förresten, ursäkta mig det. De kommer ju kunna ge dem en bra match och har faktiskt ganska bra form. Endast förlorat en på de fem senaste inklusive, och det var en cupmatch som de förlorade. Annars har de fyra raka nu utan torsk, tre vinster. Så de har klättrat i tabellen och visat en formkrona som pekar rakt uppåt. Och nu då mot Real C, deras B-lag då. Ja, blandar och ger. Som ett B-lag alltid gör, svårt att få den här riktiga kontinuiteten och den här jämnheten, utan det svajar. De är bra när de är bra, men mindre bra när de är, ja, har en sämre period. Och som favorit på stryktips så tycker jag inte det är något att gå på. Så att, ja, varning, pass upp för Leganés på den här kupongen. Men vi gör väl så bara att vi överblickar den här kupongen, så ska vi gå in på våra fina tävling alldeles strax. Vi tittar på våra streck som vi har matat in, och det är ju i match 5, då är det ju ett krysslås. I match 8 är det etta spik. I match 9 är det en tvåa spik, och i match 10 är det kryss 2. Ja, vi har ju överst i kupongen. Vi har inte pratat om matchen än, men det ska vi göra nu. För i våran tävling på YouTube-kanalen här nu, så ska man i vårt kommentarsfält kommentera hur man tror matchen slutar i Nederländerna och USA. Och även skriva in minut för första målet. Den som lyckas pricka det här är med i utlottningen av våran t-shirt som jag tagit fram. Jag har den här för er som vill se den. Här har vi t-shirten. Rekat och klart t-shirt. Funkar alltid att ha. Väldigt skön ska sägas. Jag använder den mycket här hemma när jag sitter och gör mina rekar och tips och så vidare. Så att den är väldigt användbar. Melker, har du något att tillägga om tävlingen, eller ska du till och med på dig ett resultat här i live är det inte, men i inspelningen? Ja, men det är väl resultatet, och sen är det väl utslagsfrågan är väl när, vilken tid, så det spelar ingen större roll vilken tid första målet kommer, men se till att ha rätt resultat, och jag kan väl gissa på att fan, jag tror USA har gjort det för bra än så länge. De hade en relativt lätt grupp. Iran såg ju hur dåliga ut som helst. Wales kom ju inte ens, åkte ju knappt till Qatar. De stannade ju hemma på golfbanan i USA, vid LA. Och England, ja, de strular väl som vanligt och tar sig väl vidare som etta i gruppen för att man får en sån lätt grupp. Så att, nej, 3-0 Nederländerna. Pang. Ja. Du sticker ut hakan, eller du sticker ut hakan. Jag gör tvärtom. Jag tror inte det blir lika lätt. Jag är inte imponerad av Nederländerna å andra sidan. Så att, ja, jag kommer gå på 1-1 i den här matchen och hoppas att jag får ytterligare en t-shirt till min samling här hemma, så att man kan varva, så man slipper hålla på och tvätta så mycket. Bara byta t-shirt och köra på. Men missa inte att kommentera alltså här nedanför. Rätt resultat och minut för första målet. Så är du med i tävlingen av den här tishan som jag visade upp precis. Så att, vi rundar väl av så, Merke, och säger trevlig helg och god spellycka. Jackpot på V75 också, och travmagasin kommer ut här alldeles strax. Ta en kik på det också och häng på några av våra andelar på rekatochklart.com. Tack så mycket för idag. Ha det bra nu, gänget. Hej. Ha det bra.